Ja eller nej, bryter Israel mot internationell rätt? Jag fattar inte att det är så svårt. Alltså, någonstans så måste man ju även som konservativ politiker i maggropen känna när gränsen är nådd. Det som också är en gräns som faktiskt är passerad från Sverige, det är ju att numera lägger ju Sverige ner sin röst i FN när det röstas om Israel-Palestina. Vi tar ett steg tillbaka. Vi är tydliga i att vi inte tycker om palestinierna, för de ger vi mindre bistånd. Men det är en otydlighet kring vad vi egentligen tycker som land numera, eller vår regering tycker att vårt land tycker om situationen.